Välkomna till en regnig, blöt morgon på Mantorp Park. Första rundan av Swedish Drift Championship 2018. Vi har den svåraste bansträckningen någonsin. Vi har aldrig kört på den här delen av banan förut. Det var kaos igår på träning och kval. Förarna fick visa med omväxlande väder vem det var som regerade på kvalet. Idag är det battles och tandem. Och ännu mer kaos kommer att regna över oss, bokstavligt talat. Riksmästerskapsförarna är sugna på att peta SM-förarna. Och SM-förarna måste försvara sin titel som provförare. Vem ska ta hem det här på Mantorp Park, Round 1 Swedish Drift Championship? Kvällens förarmöten där alla förarna har fått reda på sina kvalresultat och även fått information från våra nya seriesponsorer Simpson, VP Race Fuels, LMR bland annat, som har presenterat sina contingency-program. För första gången så kan man vinna lite rejäla presentkort i den här serien. Vi är hemskt, hemskt glada för, och Simpson har även kört sin Safety Academy så att alla förarna är informerade om hur och på vilket sätt man ska använda sin säkerhetsutrustning. Vilket även är ett krav för att ta del av prischeckarna från Simpson. Det här är jättekul att få ha en sån här stor depå med så här mycket förare och nya sponsorer. Nu har säsongen dragit igång. Det här kommer bli grymt. Svår bana, men grymt. All right, tävlingen är över. Nu är det dags för prisutdelning här på Mantorp Park. Första rundan av Swedish Drift Championship. Gick bra då? Skönt att vara tillbaka. Jag tror... jag blir två, han etta. Det tror jag. Det är ju jätteroligt när det är vått. En stor applåd för våra riksmästare här nu! Det bästa som finns. Du tycker att det håller jag bra? Upp på första platsen. Konsekvenskörningens mästare skulle jag nästan vilja säga. Har känt sig ringrostig under tävlingen, inte varit bekväm alls. Men du sa skit igår! Ja, okej. Okay. Jag skulle försöka vara snäll, men okej. Okay, 15 liksom. Har ingen mindre än Pavel Korpilinski! Jajamän. Pappa, kan du hjälpa mig nu? Pappa! Vad säger ni? Känslan! Våra svenska mästerskapsförare, Jimmy Lotto Johan Andersson och Pavel Korpilinski! Och mästerna i sex! Stökig!
började dåligt, slutade bra. Ja, faktiskt. Ja, riktigt svårt första dagen med olika väderförhållanden och en ny bana som ja, sagt. Ja, nya slingan var, det var ju mycket svårare att köra än jag trodde från början. Så, nej, men vi har fått komma in i det eftersom hela tiden. Ja. Det har blivit bra. Regnet var blev kanske lite tråkigt att kolla på, men det blev jämnare bätet nu än bara var ifall det var torrt. Absolut. Regnet hjälpte till lite faktiskt, tycker jag. Yes. Hjärnspöken skulle jag säga. Inte tävlat på sådär något år och kunna komma tillbaka och ladda upp inför en battle och hålla hästarna i tyglarna. Ja, jag tyckte det var svårt faktiskt, men ja, det har varit en pallplats i alla fall, så jag är riktigt glad. Ja. För lite sätestid i mitt fall. Jag har inte tränat så värst mycket i år och så hann vi inte ställa i bilen rätt inför kvalet. Så det var det. Det var största problemet igår. Men det löste sig under träningspasset idag. Ja, jag skulle väl säga det är väl som sagt sätestid att hitta, kunna justera in bilen snabbt efter förutsättningarna vi har. Och sen då hade lite bråkig utveckling för banan, men det var lite skoj. Det blev jävligt bra till slut. Skara, det ska försöka vara ungefär som Gröndal i fart, så det tror jag kommer bli jävligt kul. Mycket mer tajta bäten. Tajta twins, ja, och det kanske inte så jättehöga hastigheter, men det kommer vara en bra show. Ja, det känns väl så att ribban ganska högt ändå. Ja, faktiskt. Så då ska vi åka och putta på varandra då. Ja. Vi ska se till att behålla den nivån. Ja, eller gå högre. Yes. Yay! Ja, första rundan, intressant och rolig. Annan bansträckning, svårt men krävande. Vad ska jag? Ja, det kan vara väldigt bra. Ja, första rundan tyckte jag klurig men kul faktiskt. När man väl fick till det så tyckte jag det var en kul bana. Det var ju svårt i början, men när man väl fick in det så var det verkligen en av de roligaste banorna man kör. Ja, det ska vara klurigt. Ja. Vi har haft alla väderleksförhållanden och allting också, så att det har nog gjort det bästa vi kunnat i alla fall. Nivån på körningarna var blandad. Ja, jag har inte sett så mycket av det andra, men jag har hört det så att det var 14 som körde nollade reper. Men som sagt, det var svårt och men det är ju krävande. Fick man inte till det, så då fick du inte till initiering, då var du typ kört. Så, nej, det var klurigt tills man fick in det i huvudet hur man ska köra. Nästa tävling är i Skara, va? Den känns hård. Ja, det kommer nog gå till en annan bil där. Förhoppningsvis inte min den här gången. Förhoppningsvis ser du torrt så att kan bjuda på en riktig show och ha det skoj. Ja, det blir nog fränt. Köra citydrift typ. Du har ju kört ett år innan och grejer så... Ja, jag vet inte. Det är ju kul. Det är ju första året för mig, så jag har kört innan, men vi har så gott vi kan och jag ser hur det blir slut av säsongen. Precis. Det här var alltså deltävling 1 i Swedish Drift Championship 2018 på Mantorp Park. Vi har haft en fullspäckad dag, ut på banan, regn, sol. I slutet var det Pavel Korpelinski som stod på toppen i SM-klassen och Jonas Knutsson i RM. Följ med oss nästa gång på Skara, round 2 Swedish Drift Championship.